Ja, Mikael, ska du berätta om ett nytt program på sjuan, va? Du är ju populär, så du har fått ett eget program. Ja, vi har väl ett program på gång där. Ja, det är klockan 8 ikväll då på TV7. Och vi börjar med en timme. Det är om en överviktsspecial, kan man säga. Och vi pratar om känsliga saker, om hur det är, hur man ska göra olika dieter och även om hur man pratar med barn om övervikt och vad som är sant och vad som är falskt. Myter. Mycket stort och gott.